tycker ni? Jättemycket ordning och reda här. För alla mina vackra klänningar. Det här är skinnies, capri, lite så här militäraktigt. Jag är jätteglad över min garderob. Jag har jättefina Swarovski crystal, knoppar, champagnen, klänningarna, skorna, mina väskor. Allt är liksom på display. Så det är som om att stiga in i en liten affär. Nej, jag ser fram emot mitt nya liv som en erfaren kvinna i en ny garderobsbransch.